as kids, Margot climbed everything. She could even climb that tree. Can you do it, Mom? Hej och välkomna. Mitt namn är Sven Usling och idag ska jag prata om Margot at the Wedding. En svart komedi med Nicole Kidman, Jennifer Jason Leigh och Jack Black i de största rollerna. Skådespelarna är bra. I don't subscribe to the credo that there's enough room for everyone to be successful. I think there are only a few spots available and people like Dick Kuzman and Bono are taking them up. Is that Dick Kuzman? Yeah, he has a house up here. What's he doing with Mom? Good question. Ner i minsta biroll finns det inget att klaga på, utan filmens stora problem för mig är att jag inte förstår dem. Jag fattar ingenting. Det är inte roligt och det handlar om osympatiska rollfigurer och man bryr sig till sist inte om någon. What's she doing now? She's stuck. Nicole Kidman spelar Margot, en framgångsrik men självupptagen författare som bestämmer sig för att besöka sin syster för hennes bröllop. Toby, I think you need to have Bruce diagnosed. Margot, I don't want to have this conversation with you. It's vital. If you keep telling him he's like everyone else, he's going to wonder why he isn't. He's suffering. He's tested very well. He does B's in school. But that's how autism works. One part of the brain can be fine and then the other part is damaged. We had him diagnosed, Margot. Nothing was found wrong. Did you really, though? I'm not going to have this conversation. Med sig har hon sin son som hon inte kan sluta kritisera. Did you talk about me afterwards? No. I can tell you're lying. I didn't, Mom. I don't trust her. Pauline told me she's very disappointed in you. Why? She thinks you laze about the house. Ingrid's always offering to help clean or cook. She made bracelets for all the guests. Even Malcolm puts up the tent. You wait until everyone else does it for you. It's not true. It is true. Och det dröjer inte länge förrän hon inte bara skvallrar de hemligheter systern delat med sig. Men inte heller hennes fästman duger. Yeah, she's pregnant. She told me she's keeping it a secret from Malcolm and even Ingrid, which I think is unforgivable. Malcolm's not a loser. Claude, think about it. He's cool. What makes you think he's cool? Och så där fortsätter det. Någonstans här ska det visst också vara roligt. You okay? I got it. Bra skådespelare kan hålla liv i en film som annars inte funkar. Och för mig är det det som gör att denna film faktiskt går att se. Att den sen också klockar in på endast 93 minuter skadar inte heller. Margot, open your gift. I get self-conscious when I'm getting presents in front of people. Anyway, this weekend is about Pauline. Oh, poo. Margot, go on, open it. Men till slut brydde jag mig så lite om vad som hände att jag faktiskt nästan kopplade bort filmen. Betyget blir en 2. Om ni tyckte om videon så får ni gärna trycka på gilla-knappen och prenumerera gärna. Om ni inte tyckte om den så kan ni lika gärna prenumerera ändå. Jag menar, hur stor chans är det att jag skulle göra 2 videos ni inte tycker om?